Jag sover mycket lugnare på den här kudden. När jag vaknar på morgonen då ligger jag i samma ställning som när jag somnar. Det är ju en fördel. Och sen också om jag sover kortare tid så känner jag att även fast det blir mindre timmar så är jag mer utvilad. Jag fick dagsspärr igår och idag när jag vaknade upp kände jag ingenting utan det var borta. Ja. Så att det är ju ett tecken på att man ligger bra och får bra stöd. Här har vi världens bästa pute, har vi inte det? Ja, den är jättebra.